Spieler. Honom, halt Honom. Und. Vänta, Tora, vänta! Lägg dig till handen! Okej, gå i rätt position.
Brada, stäng an uns her. Tura, Tura, wir haben es denn. Retta ut Oliver, mer Oliver, mer, gå på! Men, kom igen Maxi! Kom förbi, Tora, den kommer till dig. Abredum sauer. Abredum sauer. Abredum sauer. Korta. Ja! Det är bra Maxi! Stäng han där borta, perfekt Maxi! Första! Det måste få bollen!
Bra där!
bra tänkt, bra tänkt! Maxi, hitta din! Adam, backa! Du måste vara där, Maxi! Jag sparkar bort den! Samma sak! Maximus, du måste vara beredd från början! Du ska inte vara passiv! Vinton, säg att han sparkar bort den! Det ska vara gult kort på den också! Vinton, säg att han sparkar bort bollen! Det är gult kort på den också! Helt rätt!
Kör jag bara. Vi får bara. Alex, skriver du offside igen om bollen kommer? Hela vägen! Vänta, tjup! Fortsätt! Bra, bra!
Första! Bra! Skyll inte på domar! Se till att göra det lättare själv! Gör det enklare! Gör det enklare! Vill du prata om? Eller bra tänkt, Alex, nu är jag.
يشوف هاي مين بسالو Thank you.
دقيقة فاش فيرا منتر فيرا يا غولون I'm going to go to the hospital.